Så då jag skulle vilja be att få på den här musiken. Kiitos. Och ni får gärna klappa med, det är en låt jag skrivit själv. Den går på detta sätt. Suomalainen, vackra suomalainen, stolta suomalainen, glada suomalainen. Jag sög min mässa, vad sög du Svenne Pelle? Jo, du sög Corolla, så du är en fjolla. Ha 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 ha, ha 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 ha, ha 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 ha, ha ha. Du sög Corolla, din lilla nolla, hej ska jag olla, din lilla fjolla. Jo, det är dig jag talar om Petter, du luktar lite som gamla sätten. Kiitos, thank you music lovers! Jag älskar såna här nummer faktiskt. Det är mycket roligare än den andra finnen vi har här inne. Vad heter han? Markoolio. Ja, visst han ingenting. Det jag säger så. Oj! Nu jag får gå. Ja, du får gå. Ja. Seppo, du är på gång. Du är på gång. Jag fick den där. Ja. Den där sockakillen i juryn. Han tryckte på det gröna. Ja.